Nej, jag har en skärm däremot. Okej. För jag får det när jag flyttar över, pekar den till andra skärmen och trycker på Discord. Och sen flyttar tillbaka, då trycker den det högra från det jag egentligen trycker på. Okej. Jag tror att det var Maggan som dödade där. Vem? Jag såg det genom dörren. Jag såg också bara kroppen där. Vem snackar nu? Vart såg ni kroppen ens, undrar jag då? Den är vid precis vid ingången från piren till labb. Okay, jag är tillsammans med Axel vid Electrical. Ja, men var det ju Turne då kanske? Det var någon så här... Jag är i communications. Hur länge sedan skedde killen? Nyss, alltså precis nu. Precis nu, nej okej. Okay. Maggan är här med mig i Lights. Var är ju tur någonstans? Alltså i communications, jag är väldigt långt bort från... Men vad fan var det då? Jag tyckte jag såg på låta. Men... Jävla stora betar, imposters, bara att gå upp till så lätt där det inte finns en task i början. Jävla pro player. Vilka var på högersidan då från första början? Jag såg att Julost sprang in i labb. Ja, Julost sprang in i labb. Ja. Och sen så sprang jag vidare till Decontamination. Jag gjorde med base scan. Labbet var låst. Så det tog en stund att få upp den. Jag avbröt nu av min med base scan så jag tar den. Ursäkta, vad sa du tungan? Jag försöker bara komma på. Det var någonting rosa. Att inte förglömma är ju faktiskt att Axel och Maggan kan vara och att Axel klärar Maggan för att... Ja, det är sant. Det är mycket möjligt. Det är inte omöjligt. Jag tror det är lite farfetched. Eller? Men vad är Nero Flame då? Jag är Decon. Okej, vad är Julost? Jag är på Medbeskan. Vi sprang in... Alltså vi sprang in i labb, men vi sprang in båda två, alltså djupt in i labb och ner och fortsätter ner i Decontamination, det kan jag bekräfta. Julost och jag är alltså i labs längst in båda två. Ja. Okej, okay, men då är det ju någon av er. Nej, för ner och sånt är det att det var i Decontamination. Juturna såg oss när vi sprang, alltså så här. Decontamination. Juturna såg oss springa in där för länge sedan. Eller hur, Juturna? Ja, alltså det var kanske 15 sekunder sedan. Tashi, vart är du? 10-15. Skulle se det, den här lavapoolen så är det här, ja. Vart tusan gör jag en emergency någonstans? I rummet vi börjar i nu. Okej. Okay. Får jag rösta? Jag är safe. Snidigt. Ja.
Ja, jag tror det. Fan, det var killing spree. Alltså, fan, jag röstade på Julost i sista.